idag så ska vi titta närmare på en riktig skatt. Närmare bestämt silverskatten här i vår skattkammare. Silverskatten hittades av en bonde och hans dräng när de skulle fylla igen ett dike. Och tänk dig själv om du grävde i jorden och helt plötsligt hittar någonting. När du tar upp det så ser du att det är av silver. Och det är inte bara en sak, utan det är flera skålar, kedjor, kors och redskapshänge. Sammanlagt över 1 kilo silver fann man. Och tittar man på skålen så är det faktiskt så att på den så finns det små inskriptioner, runor. Och på den står det: Vikula äger denna skål. Björn Ulf Ristir, vill säga skrev. Tittar vi närmare på kedjorna så kan vi se att det finns små rundjur. Det vill säga samma drakar som man kan hitta på runstenarna. Och det gör att vi kan datera skatten till att den är nästan 1000 år gammal. Vad skulle du ha gjort om du hittade en sån här skatt? Varför grävde man ner den? Var det så att Vikula ville gömma skatten för några som skulle plundra? Eller skulle hon bara ge det som en gåva till gudarna? Man hade ju slutat tro på Thor, Odin och Frej och börjat tro på Jesus istället. Vad tror du? Varför grävde man ner den? Tänk på det så syns vi snart igen. Hej!